Den som dödade helvetets änglar. Och så heter den nya boken som Jan Guillou är aktuell med. Som väcker liv på ett nytt sätt i kära gamla karaktärer. Så vi är väldigt glada att ha dig hos oss, Jan. Välkommen hit. Tack. Men innan vi pratar mer om den så ska Axel ge oss lite mer fakta. Ja, men precis. Och då är det ofrånkomligt att inte börja med den här siffran, nämligen 53. Det är antalet böcker som Jan Guillou har skrivit fram till dagens datum. Onekligen imponerande. Och många av er där hemma känner säkert igen det här projektet. Bokserien Det stora århundradet, som är en berättelse om 1900-talet, består av 10 böcker som man skrev på lika många år. Och om många känner igen de här böckerna så är det säkert minst lika många som känner igen de här karaktärerna. Carl Hamilton, som ni ser här i form av Mikael Persbrandt, underrättelseagenten ni vet, Hamilton alltså. Och Erik Ponti som vi här ser i form av Andreas Wilson i Ondskan. Hamilton och Ponti har ju figurerat i flera böcker som Jan har skrivit och nu är det dags igen. Båda två gör comeback i den nya boken, Den som dödade helvetets änglar, där du under den här gången löser brott som pensionär. Otroligt fascinerande i sig, Jan. Varför valde du att göra dem till pensionärer? Därför att de är det. Hamilton är 67, har just fyllt 67 och får väldigt mycket anbud på posten om att delta i luftgevärsskyttekurser för pensionärer och sånt där som händer när man drabbar det. Och Ponti har varit pensionär länge så att han har rutin på det där. De känner varandra och det ena kommer att leda till det andra. Och vad har varit roligast med att gestalta dem i pensionärsform? Jo, man ska ju inte försöka gnälla så lite som möjligt om krämpor och annat sånt. Men om man har nu två sådana pensionärer att tillgå i menageriet så blir det onekligen en extra kul poäng med Hamilton med krycka. Liksom. Ja, för du har ju försett dem med krycka och käpp. Ja, fast kamouflagemålad i vissa skarpa lägen. Ja. Men när man ser på Hamilton historiskt, den här superhjälten med superfysiken och nu så är han pensionär. Ja, det är det som ska vara tänkvärt och förhoppningsvis kul då. Och vad har du tagit för inspiration ifrån dig själv och ditt eget åldrande när du har försökt satt din prägel på de här? Finns det någonting parallellt här? Ja då, Erik Ponti har liksom jag själv genomgått 50 års professionellt sittande 8 timmar om dagen. Mm. Det leder till sådana skador i här och var i kroppen att man ofrånkomligen invalidiseras mer eller mindre och kan opereras, vilket jag har, både Erik Pont och jag har opererats i mars förra året och det gick ganska bra. Mm. För det finns ju likheter med ditt alter ego här, ja. Men det har också påverkat skrivarprocessen har jag förstått. Att du har skrivit den här boken för hand. Ja, det har jag gjort. Och det är en anpassning till den långsamhet, tror jag, som kommer med åldern. Att man tänker långsammare, men inte nödvändigtvis sämre, men långsammare. Man märker det i sportprogrammet till exempel. Ja, just det. Och, så att den anpassningen till en annan rytm passar på något sätt det långsamma tänkandet. Men att skriva alltså en hel bok för hand, hur lång tid tar det? Ungefär, ja, det tar inte längre tid än det andra för att man skriver om flera gånger och genomgångar och sånt där. Så att, arbetsprocessen var obetydligt längre än med skrivmaskin. Och jag vet att du har ju med dig pennan som du har skrivit hela boken. Jag anade att frågan skulle komma upp, ja. Kan du visa? Jag har 2 pennor. Den här införskaffade jag 1986 efter att ha skrivit för hand med Bic kulspetspenna på den första bokmässan som jag var på. Sen var jag inflammerad här i 3 veckor och det var fel. Så att då införskaffade jag pennornas Rolls Royce som har varit med sedan dess. Så man alltså inte, där man skriver utan ansträngning. Det här, när jag skriver mitt namn så här som i en bok, så är det inget tryck, för det här är rollerball, det glider mjukt. Silverdelen är här gör att pennan är tung och skriver själv. Liksom.
Okej, så, men det är inte den använder du när du skriver, ja, när du signerar? Ja, för det blir oläsligt. Ja, men när det ska bli läsligt, vilket jag antar att det bör bli när man skriver en bok. Sen eller? Har jag en romanskrivnings Rolls Royce. Ja, som den där. Händelsevis av samma fabrikat. Men då blir det en annan sak. Då skriver jag, som du ser nu, långsammare än... än om jag skulle skriva på en tangentbord. Och det passade, eller tror jag, det långsamma. Jag tänker hålla upp det här för kameran så vi ser. Vad är det du har skrivit? då blir det långsammare eller någonting då sånt. Då blir det långsammare. Och du har ju också skrivit en del passager där du är lite provokativ mot en del kända profiler. Jo. Och på tal om det så uttalade du dig i en Aftonbladet-intervju. Nu igen. Ja. Som jag tänkte vi ska lyssna lite grann på, som handlade om livet på Östermalm. Jaha. Varför bor du på Östermalm? Det beror på att gammelhögerpersoner är toleranta människor, så att här kan jag parkera min bil utan risk för att grannarna skär sönder däcken, vilket vore fallet om jag bodde på Söder. Mm. Och då tänker man, när man bor på Södermalm, som jag gör, ja, då, är det så att, att det finns en rädsla där på riktigt? Du är alldeles uppenbarligen inte en lika förarglig person som jag. Du, sitter du verkligen i det? Ja, nej, du är förtjusande och alla tycker om det. Jag är inte riktigt i det läget, därför att vänsterpartisterna hatar mig för att jag hatar deras rasteorier. Djurvännerna kan du ana vad de tycker om jägare. Veganerna gillar mig inte. Och sen så har vi då miljöpartisterna, de som är emot elektricitet. Vilket jag inte är. Alltså, på Söder skulle jag vara omringad av fiender på ett sätt som jag inte blir i totalhögen moderat Östermalm. Men kan man vara så kategorisk när det handlar om stadsdelar här? Du menar, finns det någon högerpartist som bor på Södermalm? Ja, det kan inte, särskilt runt kusterna. Söder är blott i de dyra lägenheterna med sjöutsikt runt ön. Och där inne i mitten är det helrött. Okej, jag vet inte riktigt om jag vill hålla med om detta. Och på Östermalm så finns det, jag menar, i mitt hus finns det minst två socialister. Okej. Men är du på riktigt rädd för att parkera bilen på Södermalm? Skulle det vara det? Nej, inte nu. Om det vore anonymt och de inte vet vilken bil det är. Man ska inte vara så dum som man har Ranelid på bilen, om man nu heter det. Men om jag bodde där konsekvent så skulle ju alla lära sig att det där var min bil, och då skulle den sabbas. Jag är inte helt säker på det dock. Men... Jo, det är alltså vänstern på Söder inte att leka med. De är de mest intoleranta, näst Sverigedemokraterna. Då välkomnar jag dig på en fika. Ja, bara inte ha någon bil med mig. Nej, men du kan komma till fots också. Ja. Jan, stort tack för att du gästade oss, och tack för trevlig läsning när vi får lära känna dina kända karaktärer i pensionärsform. Charmiga sådana också. Tack för det. Tack. Ja,